välkomna allihopa. Idag är det onsdagen den 1 december. Och jag tänkte jag skulle läsa någonting för dig. Mm. Farbror Fredrik kom oväntat hem från Amerika. Det var ingen av barnens Läckholm som hittills sett honom i levande livet. Under en stor del av dess uppväxt hade han icke desto mindre spelat en på sätt och vis större och framförallt långvariga hjälteroll i deras fantasi, är till och med själva farbror Anders. Kan du gissa vem det är, författaren är? Nej, vem var det? Det var faktiskt Gustav Hellström. Han är född här i Kristianstad. Är det han som Nicola ska berätta om när vi ska träffa henne på kyrkogården? Det ska vi göra. Så vi ska gå dit nu och lyssna på henne. Jag vet att hon har något ruskigt att berätta om också. Det ska bli spännande. Det ska bli väldigt roligt. Jag blåser ut ljuset så går vi. Gör du så. Hej, mitt namn är Nicola Johansson och jag är kyrkogårdsmästare här på Östra begravningsplatsen i Kristianstad. Vi står framför Gustav Hellströms grav. Han föddes här i Kristianstad 1882. Hans föräldrar ligger också i den här graven. Erik August Hellström och Johanna. Han var son till styckjunkaren och underofficeraren Erik August Hellström. Pappan hade en ganska lite status. Han var en stolt man men ganska lite status här i Kristianstad. Och vilket gjorde att föräldrarna ville skapa goda förutsättningar för sina söner. Med goda utbildningar och fina karriärer. Nils Hellström som ligger här i graven bredvid som är storebror till Gustav. Han blev både läkare och även generaldirektör för Medicinalstyrelsen. Han blev ju då familjens stolthet och Gustav fortsatte vara då familjens besvikelse. Gustav tog däremot faktiskt studenten på Söderportsgymnasiet här i Kristianstad 1900 och han tog faktiskt också en kandidatexamen i Lund 1903. Trots det så tyckte föräldrarna att han hade en medioker utbildning och framtiden som författare var en osäker karriär. Nu dog ju faktiskt föräldrarna innan de fick se vad faktiskt Gustav kunde prestera här i livet. Och som ni säkert vet så är han ju inte en besvikelse alls. Gustav var en skönlitterär författare. Han debuterade 1904 med sin novellsamling som heter Ungkara. Och han skrev totalt 21 stycken böcker och noveller. Hans första bok, Dagdrömmar, från 1926 är en beskrivning av hans barndom här i Kristianstad. Gustav blev journalist för Dagens Nyheter och deras korrespondent från 1907 till 1935. Han var både korrespondent i London, New York, Paris. Gustav flyttade hem 1936 till Sverige och han blev sedermera invald i Svenska Akademin 1942. Han blev också hedersdoktor vid Uppsala universitet 1943. Gustav gifte sig 4 gånger men fick tyvärr inga barn. Och i graven så ligger hans hustru Britt. Gustav avled sedan 1953 i Stockholm och är sedan gravsatt här i graven tillsammans med sina föräldrar. Och förhoppningsvis så är de stolta över honom idag. Då har vi kommit till en grav som det är många som vill veta var den ligger. Det är en omarkerad grav av en svensk kvinnlig mördare. Här på denna gräsmattan, i denna ytan, så ligger Anna Månsdotter. Hon är ju den kvinnan som vi kallar Yngsjömörderskan. Det var ett triangeldrama mellan Anna och hennes son Per och hennes svärdotter Hanna, Johansdotter. Det var ett drama som innefattade både hat och svartsjuka och även incest. Förmiddagen den 28 mars 1889 så hittar man Hanna mördad i källaren på Möllegården som ligger söder om byn Yngsjö. Efter utförd obduktion
så bekräftas att hon är strypt. Anna och Per blir satt i vad man kan säga husarrest under 5 dagar. Och man grillar då Per ordentligt och han erkänner till slut att han har mördat sin hustru. Man flyttar både mamma Anna och Per till häradshäktet i Fjälkinge. Under en natt ska de sitta där och sen så föras vidare här till häktet i Kristianstad. Under den natten så gör polisen ett fatalt misstag. De sätter dem i samma lokal. Och under natten så tvingar Anna Per att svära en helig ed där hon tvingar honom att inte avslöja hennes inblandning i det här mordet. Det gjorde ju initialt så att Per tog på sig mordet på sin hustru. Men under polisens förhör så blandar Per ihop både incidenter och historier och händelseförlopp. Och polisen till slut förstår att mordet på Hanna är inte gjort av Per. Och under rättegången där hösten 1889 och våren 1890 så fastställs det då att mördaren är mamma Anna. De döms båda två till döden och otuktsbrott. Men de överklagar och vill ha nåd av regeringen. Per får det och blir dömd till livstidstvångsarbete. Däremot Anna, hon döms till döden den 7 augusti här i Kristianstad på fängelsegården. Och faktiskt är då gravsatt här dagen efter, den 8 augusti. Då skulle jag vilja avsluta min del av den här kalendern med att uppmana Kristianstads befolkning att komma med lite material till mig. Att ta fram historier om människor som ligger gravsatta här på Östra begravningsplatsen eller i Norra Åsum eller i Röda Led är ju ett gediget arbete där vi får hjälp av många aktörer i Kristianstad, både genom Kristianstadbladet och Gamla föreningen Kristianstad såklart. Gamla föreningen Kristianstad ger ut en årsbok varje år på roliga anekdoter, historier, fakta, byggnader och personer som bor och har varit bosatta här i Kristianstad. Jag har en grav här som jag vill visa uppe här på U-kvarteret här på Östra begravningsplatsen där Johan Fredrik Bergström ligger. Vi pratar mycket om titlar och dess viktiga funktion i vårt samhälle och han var både tyghantverkare och svärdsman. Och någon som inte vet vad de titlarna betyder så börjar ju fantasin att spela sitt spratt. Speciellt när man är kallad svärdsman. Var han fäktare? Tillverkade han svärd? Nu har jag väl kollat upp lite och att det är en titel man får inom det militära. Men jag, som sagt, jag vill uppmana är att hjälpa mig att hitta lite fakta på personer. Det kanske är lite trevliga, gulliga anekdoter. Kanske lite skelett i garderoben eller något annat. Något som du har upplevt under din barndom eller ungdom här i Kristianstad. Som sagt, jag hade önskat att ni hjälpte mig med denna uppgift. Mina kontaktuppgifter kommer här i en liten ruta. Man kan både ringa och mejla och skicka brev till mig. Så önskar jag er en trevlig jul. Det var kallt ute. Det var kallt ute. Hej, ja. Eller vad säger du? Kan du gå och lägga dig? Ja. Ja, kan vi se om vi tar. Sådär, så, jag lägger dig där ner. Tur, vi har brasan. Ja, det var klart du kan komma upp här. Ja. Sådär. Vi får nog tända vårt adventsljus igen. Det får du nu göra. Jag överräcker den till dig. Det för kan jag göra. Så vi inte. Oh, vad du var kall om öronen. Men här inne är det ju faktiskt varmt så man ska kunna ta av sig jackan. Ja, fast vi har ju faktiskt, detta var ju slut för idag för oss nu. Imorgon så ska vi få träffa den levande julkrubban. Det ska bli spännande. Ha det gott allihopa. Hej då. Hej då.